Ja, tänk om sultanen i Johor i Malaysia får pengarna. Då kanske han köper en bil till. Han är nämligen serietokig och då har han låtit bygga en exakt replika av Fred Flintstones träbil ur familjen Flinta. Kommer du ihåg den serien? Var du född då? Ja, men precis. Och hjulen som liksom, ja, inte är runda i, egentligen. Va? De är väl lite småfyrkantiga i serien. Ja, dessutom, då han har ju motor i Flinta så sprang Barney och Fred sprang som idioter för att åka i bilen. Nu finns det motor på sig. Vi säger bara en sak på den här jabba-dabba-do. Ja. Ja, vad heter Pebbel, så heter den där lilla, va? Mm. Och Vilma, va? Ja, Flinta. Då